Good morning och välkommen till en ny vlogg, hörni. Idag är det lördag, eller? Är det Fredrik? Ja, idag är det lördag. Vi hade egentligen anmält oss till en cooking class, men den verkar inte bli av. Så nu har vi bestämt oss istället för att ha, vi är ganska trötta efter, igår var ju vi på utflykt hela dagen och vi är ganska trötta efter det. Plus att det gjorde att vi inte blev så jättetaggade kanske på flera utflykter. Den var inte nödvändigtvis dålig men sjukt rörig. Vi har i alla fall precis gått upp, vi ska gå och äta frukost nu. Vi ska bada på morgonen och sen så tror vi kanske att vi ska åka kanske till Patong eller Phuket Old Town eller någonting ikväll. Vi ska googla lite om det är någon sån här specifik marknad för lördagskvällar, eller? Ja. Så, egentligen behöver vi väl inte vara med i solen. Men alltså jag har typ inte bränt mig något igår. Den här färgen som jag hade, den har jag haft sen förra gången vi hade pooldag. Hur mår din där då? Du hade UV så det här hela dagen typ. Ja, jag hade UV-tröjan på mig hela dagen, så det var ju jättebra. Men fötterna mår inte så jättebra. Att de du brände dig där vi var med poolen sist, ja. Inte bra alls. Nu ska vi i alla fall gå och äta frukost. Vi kanske ska smörja in dem en extra varv sen. Ja. Alltså med, jag har använt min ansiktshudvård på hans fötter för att det ska bygga upp lite. Oj vad just det var här. Bygga upp huden lite där. Hood barriers. Ja, jag har nyckelkortet, älskling. Jag såg frågan i dina ögon. Nu ska vi i alla fall gå och äta frukost för att jag är hungrig. Hur smakar det gott? Ja, det var jättegott. Vad var det då? Kyckling? Mm. Vad för kyckling? Alltså vad heter den? Ja, kyckling. Kyckling ser det bara. Åh, jag har också en väldigt balanserad måltid som vanligt. Eller hur Fredrik? Det skulle vara lätt för dig att välja frukost till mig. Ja. Vad vi än är. Ja. Så länge du tället har pannkakor eller våfflor. Det... Någonting med smet, ja. Mm. Vroom, vroom, jag är tillbaka på hotellrummet. Jag håller på att klä på mig det här lilla bandet till min lilla baddräkt. Och jag tänkte bara, i början av den här vloggen. Nu ska vi se, aha, där framme är lilla Håne. Jag sprang nyss det där för jag andas konstigt. Jag tänkte att vi skulle dra de bästa solskydden hittills. Jag och Fredrik då var på Zanzibar julen innan där precis 2021. Sen var vi inte, jo vi var på Greklands, skulle jag kalla det semester. Barnvakt. med hela min familj, alla skitungarna, I love them to death, till Grekland i alla fall. För min pappa fyllde 60 i augusti. Och nu då, Thailand, så har jag hårdtestat, hur fan i helvetet, jag tror jag satte på den här fel, jag rör ut det sen. Så har jag hårdtestat solskydd. Och jag har tagit med favoriter och några nya och lite så. Några favoriter, till ansiktet är både jag och Fredrik överens om, speciellt på solsemester, att den här är bra, bäst. Den sitter fint, den är lätt att applicera även om man är fuktig och så. Och fortfarande får skyddet, en del solskydd åker bara runt på kroppen när man lägger på det när man redan är lite fuktig eller du vet bara torkat lite efter badet och så. Bästa för ansiktet. De här är slut redan, jag hade med mig tre såna här flaskor. Kom ihåg att ni ska använda mycket solskydd. Alltså ni som tar med en flaska solskydd på en 2 veckors semester, ni skyddar inte ett skit, jag vill bara säga det. Men det här är i alla fall Evis sunscreen mousse. Jag har alltid med mig den blåa eller barnvarianten, de är lika bra tycker jag. Den är kladdfri, högt solskydd, lätt att applicera, lätt att återapplicera. Gillar jättemycket. Vi har gått igenom 3 såna här flaskor sen vi kom hit. Jag har 2 stycken, vad ska man säga, gamla favoriter eller man ska säga, som jag nästan alltid har med mig. Jag gillar sprayen jättemycket från La Roche-Posay. Det är deras Anthelios 50 SPF plus då givetvis. Alla de här kroppsstora flaskorna är vattenfasta och ultra resistant. Viktigt att skaka den här kan jag säga, annars är den svårt att smörja ut. Den här är skitbra, den här är nästan slut också, har vi nästan också slut på. En av mina mest solklara solskyddsfavoriter till kroppen. Sen har de gjort om den här slash, jag har gjort slut på en sån här flaska nu. Det här är den nya, för den gamla ser bra sliten ut. Men jag har alltså
Vichys här. Och det här tror jag är en av Vichys omformulerade varianter. Jag har testat flera från Vichy innan och tyckt verkligen mycket om dem. Men förpackningarna har varit fruktansvärda. Nu har de gjort om dem lite. Det här är Vichy Capital Soleil SP 50 Fresh Protective Milk. Och det här är det solskyddet av dem vi har med oss. Som sagt, den här flaskan är ny då. Men det här är det solskyddet som vi har med oss. Som Fredrik och jag equally tycker lika mycket om. För det första så är den jättetunn, ser ni det? Och den är jätteåterfuktande. Jag vet inte hur ni är. Kolla vad fort den åker in i huden då. Jag vet inte hur ni är. Den, alltså, jag blir så fucking torr av solen och badet och allting. Det blir väl de flesta. Den här sjunker in jättefint. Den doftar jättegott. Den doftar mycket. Om man inte gillar det. Men inte direkt solskydd, utan lite småblommigt eller vad man ska säga. Och det försvinner väldigt, väldigt, väldigt fort, ska jag säga. Men den här ljuvlig. Och sista favoriten, och den hamnar på sista plats utav de här, men den är jävligt bra. Men den är också väldigt mycket dyrare än de andra. Det är ifrån märket Comfort Zone, som vanligtvis gör hudvård till ansiktet. Som jag absolut älskar, jag tycker de gör jättemycket bra produkter. Det här är deras Sun Soul Cream. Jag har också deras Sun Soul Spray med mig. Men jag har inte, jag vet inte om Fredrik har använt den. Jag får med den var öppnad, men ja, ni fattar. Använd solskydd, vi går igenom på 2 veckor så här. Mellan 5 och 10 flaskor. Beroende på hur mycket pooldagar det är och hur många dagar det är det vi har kläder på oss liksom. Fredrik har haft UV-dräkten och så på sig senaste dagarna, så att då går det ju åt betydligt mindre. Det var mitt lilla solskyddstest. Jag länkar alla nedanför, eller solskyddsrecension, jag länkar alla nedanför. Nu ska jag smörja in mig klart och gå ut och bada. Fredrik gick till 7-Eleven för övrigt om ni undrar vad han är. Och köpte lite dricka till senare. Nu sa han smörje. Par som solskyddar tillsammans stays together, eller hur? Vad sa du? Ja, just det. Ja. Det lät jättebra. Jajamän. Jag sa det, par som solskyddar tillsammans they stay together. Yes. Ja. Very importante. Åh, den här luktar så gott ändå. Mm. Jag pratade förut när du var borta på morgonen, Fredrik. Att jag pratade om vilka solskydd vi hade tyckt mest om. Och jag sa att vi tycker om den här, men den luktar så gott. Mm. Och den är väldigt nice ju. Ja, det är den. Mm. Den är väldigt lätt att beta också. Mm, sjunker in snabbt ju. Ja. Så that's nice. Ja, varsågod. Gör du den lite i nacken? Ja, du, jag kanske har hår där. Ja, du har hår där också. Massa vatten. Massa vatten? Riktigt. Det är det när man har badat. Ja. Okej, jag sitter i solen nu. Eller jag sitter i poolen, men inte i solen, den är där bakom. Och Fredrik har hämtat takeaway. Vi ska äta försiktigt här vid poolen. Vi beställde via Grab igen då. Som sagt, jag sa det i en tidigare vlogg. Det är typ som Uber Eats eller Fodora eller så. Jag har också en white peach flavored alkoholist. Och det ska bli jättegott att äta. Fredrik håller på att byta om till badkläder igen. Ja, bara hämta för den. Alltså vi har ju typ security vid hotellet, alltså den är ju uppe en backe som jag har visat flera gånger. Och det är ju security längst ner, så dit ner till Fredrik går bara, alltså det är inte långt. För att hämta maten. Och han köpte lite dricka också i baren, tror jag. Den här hade vi i kylskåpet sen någon av våra 7-Eleven besök. Men nu, luktar så gott, ska vi äta. Hej på er! Jag har precis facetimat med samtliga familjemedlemmar i mitt hushåll, förutom min far. Som jag inte fick tag i, men mamma och dem, mina systrar, alla mina syskonungar. Ja, du vet, de är så goa. Jag saknar dem så. Och framförallt min hund, min lille bobbe. Han hade så bra hos sin mormor. Kan jag ta med utan att jag flexar något, kanske? Ja, vi får se om jag klarar av att ta den här baddräkten utan att visa mina tatas. Jag ska gå och duscha nu. Ja, alltså klockan är strax 17.00. Det enda jag har gjort idag, vi var åt frukost som ni såg. Sen gick jag i min pool. Och sen gick jag upp och kissade en gång, någon gång under denna dag. Och nu ska jag gå ta ut de här flätorna. Jag ska gå och bli omflätad, tänkte jag. Så kanske det håller tills vi ska åka hem. Men det här är bara bullen då som jag satt upp bak för att de här små tofsarna har åkt ut. Här bak, men jag ska gå och fläta om dem här, tänkte jag. Ikväll så ska vi åka, vi tror vi ska åka till Patong, som är nästa typ stad. Vi är ju på en strand eller en main strip som heter Katta Beach, bor ju vi på. Sen kommer Caron och sen är det Patong efter det.
Och vi ska åka dit idag på night market, lite likt där vi var på häromdagen i, eller häromdagen, men för några dagar sedan var ju vi i Phuket Old Town på en stor marknad, om ni kommer ihåg. Och det ska vi på idag. Men nu ska jag gå och duscha, tvätta håret, gå på toa, och sen får ni följa med. Gud, jag känner typ nu att jag ändå är lite packad. Jag har inte druckit jättemycket tänkte jag, men det blir väl så när man ligger bara stilla i poolen. Vi har bara varit i våran swim-up pool hela dagen, så vi har inte varit borta vid stora gud. Det syns att jag har varit på semester, hörni. Men vi har bara varit här ute i alla fall vid våran swim-up. Och vi ska då inte bada något mer idag, utan vi ska åka till Patong. Så ni fänger med till det. Vi ska också lämna tvätt, så vi har lite mer rena kläder. Och vi ska äta mat. Det blir bra. Nu duscha, färdigduschad, lite deodorant. Jag tog på en parfym. Jag har mina minisar från Kajali med mig. Både vaniljen och Juicy Eden. Jag har tagit på lite av den. Så att myggorna verkligen gillar mig. Oh, nu kommer jag nysa. Alltid när jag tar på mig Kajali parfymerna. Varje gång utan... Det Kajali är ju Huda Beauty parfymmärket ju. Varje gång utan... undantag. Även om jag sprider en gång och springer iväg, så nyser jag alltid. Så det är någonting i dem tror jag som är lite känslig mot. Spelar ingen roll. Åh, jag tror många nyser av parfym. Nu har vi klätt på oss och vi väntar bara på att min telefon ska bara ladda några procent. Sen ska vi gå. Vi ska börja med att gå och fläta om mitt hår, tänkte jag. Jag tyckte om det. Det var skönt att ha det bakåt också. Sen ska vi åka till Patong, eller? Patong. Precis när man kommer ner på main roaden, och vi lämnade ju in tvätt här någon gång i början utav veckan. Nu gjorde vi det igen. Ja. Precis här på samma ställe, och nu lämnade vi in typ allting som vi har använt, förutom alla badkläder, för de behöver vi ändå tvätta när vi kommer hem. Vi kommer använda dem till slutet. Men de är klara imorgon, så nu är majoriteten av våran tvätt tvättad. 5 kilo hade vi nu för 250 baht. Ja. Det är ju löjligt. Det är löjligt. Fatta. Och det var så fint levererat. Det har ni sett i tidigare vloggar. Nu ska jag gå och fläta håret innan vi åker till Patong. Kul, va? Under många gånger jag berättat för dem att jag ska gå och fläta håret nu. Men det ska jag. Hejdå! Nu är jag färdig. När jag flätade det sist kostade 200 baht, nu betalar jag 300. Men de här är mycket finare, jag vet inte hur mycket jag kan visa, men... Fredrik kan få filma bakifrån. De är mycket finare. De sitter liksom bättre här och så, eller hur? Ja, det gör. På sidan. Och hon använde lite produkter och sånt, det gjorde inte den förra. Och hon bara, good for 3 days, even with bathing, eller bathing. Så, ja de är fina, så nu är jag klar. Nu är Fredrik satt här och drack en drink under tiden som jag var borta. Och han beställde varsin öl till oss. När vi har druckit upp de här lugn och ro, då ska vi sätta oss på en tuk-tuk till Patong. Yeah. Eller hur, älskling? Yes. Mm, very nice. Very nice. Du känner jag mig fett. Där åker tuk-tuken som lämnade oss. Där finns det något som heter Dragon Night Market. Och här är det hur stort som helst. Det här är liksom typ 10 gånger större än Kata Beach. Nu är jag hungrig, älskling. Ja, vi hittar. Låt oss hitta lite mat. Ja, ska vi ta det till det? Ska vi gå in på den eller? Vänster tror jag. Vänster tror Fredrik. Vi får se. Vi återkommer med mer information. Jag kan ju säga det, det är en helt annan atmosfär här. Det är så mycket mer människor. Och stånden är mycket större, allting är mycket liksom så. Jag kan inte bestämma mig, Fredrik tog lite pengar och skulle gå och beställa en hel fisk liksom, sådär som man har ätit förut. Jag är ju inte så big på fisk. Jag försöker bestämma mig, fan jag är så jävla tråkig du vet, när jag har hittat någonting jag tycker om så vill jag ju typ äta det för alltid, men jag ska försöka att ta någonting nytt. Jag vet att säkert många av er kan relatera till det, men alltså jag har så svårt att testa nya saker när jag redan vet att det finns andra saker som jag redan tycker om. Okej, Fredrikens mat har kommit. Vad är det då? Berätta. Stora räkor, bläckfisk och vanliga räkor. Är det där en räka? Till vänster? Eller mitt vänster?
Alltså, det är en väldigt stor räka. Det är en fucking stor räka. Sådana fall är den största räkan jag har sett. Ja. Det ser ju mer ut som en kräfta typ i storlek om man tänker eller något. Ja, men det ser mer ut som en räka. Okej. Okay. Ja, ja. Och vad sa du nu då? Vad var här borta? Jag blev distraherad. En vanlig räka. I räka? Och sen bläckfisk. Ja, bläckfisk. Ja, bly. Jag testar den först. Var den god? Åh gud, jag ville verkligen. I wanted you to fail, så att säga. I wanted you to fail. Bleh. Jag skulle inte stoppa det där i min mun om jag så fick betalt för det, Fredrik. Det finns mycket jag inte skulle stoppa i min mun mot betalning. Det där är definitivt en av dem, alltså. Ja, ja, ät du. Här är det rojävlar ingen mat. Jag fick det inte på film, jag lovar att jag smakade Fredriks räka. Eller hur gjorde jag det? Jag smakade en bra tugga. Ja. Två gånger. Två tugga. Den var riktigt god. Alltså jag är ju så fjantig med mat. För att jag är ju så rädd för mat. Men jag tycker nästan alltid när jag testar någonting att det är gott. Men jag är ju så det. Men i alla fall, skitsamma. Jag är ju så fjantig, jag har tjatat om det många gånger. Här är min kyckling, det är alltså inte den vanliga jag brukar äta utan det är stir fried curry. Det är inte de här green beansen, det är någon annan typ av böna. Och lite stora löv så här, jag vet inte. Lime. Jag slickade alltså bara på lövet. Åh jävlar. Hon frågade mig om jag ville ha det starkt. Jag bara, of course. Starkt var det i alla fall. Min papayasallad, eller Fredrik får också äta såklart om man vill, kommer säkert snart. Men åh jävlar vad starkt den här var. Okej hörni, det här är något av det starkaste jag har ätit. Alltså, legit. Jag har suttit här en bra stund och bara fått i mig lite grann. Och när den här kom till bordet, papayasalladen, alltså den här luktar starkt, ni vet, så att det bränner håren i näsan. Nu ska jag se om den är så stark. Tror du det, Fredrik? Jag tror det. Okej, så Fredrik är och fixar sitt skägg lite. De skulle bara trimma till det. Han sa det själv, han ser ut som en hemlös. Och det är väl kanske inte så jävla PK att säga, men han var bra sliten tyckte han att han såg ut. Och jag kan väl hålla med om att skägget har blivit lite vildvuxet. Han har ju en väldig behåring på kinden. Men så jag går runt här nu i, det här är något som heter Malin Plaza. Man säger säkert inte så, men det är så det står. I Patong då. Precis vid maten, alltså vi åt på det här plaset också då, där ni såg innan. Men det här är då alltså själva köpingdelen liksom. Och det är väl ganska mycket det vi har sett hela tiden. Det är mycket strandkläder, det är mycket strandaccessoarer, det är mycket typ skjortor, vad heter det, typ såna här jerseys, tröjor. Ja, men du vet, mycket så. Hej, hej, hej. Bra pris. Alla thailändarna här kan ju typ svenska till en viss content. Typ alla vi har testat, alla vi har pratat med på typ hotellet så. En av våra största negativa är att de förstår ju typ knappt engelska. Men på marknaderna så här, då kan de till och med svenska. Och många kan löjligt bra svenska. Det märks att de träffar otroligt mycket svenskar. Men här finns det allting från leksaker till kläder till accessoarer, väskor, fakes. Bara vanliga kläder, alltså you name it, hur mycket som helst. Men jag ska gå runt här lite i alla fall och se vad om Fredrik kommer ut på andra sidan sen. Jag gjorde kanske ett misstag nu, jag vet inte om ni ser det, jag ska se om jag kan trycka på den. Här borta på väggen, nej nu går det människor, vänta, tills de har gått förbi. Här borta på väggen, jag vet inte om ni ser den, så är det en sån här korgväska som ser ut som en ananas. Jag hoppas att ni ser den där borta långt bort. Och de vill ha 350 baht, det är alltså 150 kanske, alltså jag orkar inte räkna riktigt. Alltså en baht, eller 100 baht är typ 32 kronor, räkna det själva. Jag måste definitivt säga att jag blev sugen på den, jag ska se. Nu väntar jag ändå bara på Fredrik så jag kanske kan skicka honom för att bargaina. Nu har jag blivit dålig på det för jag har inte gjort det på några dagar. Utan vi har varit på ställen som har haft färska, eller färska priser, fasta priser. Men jag skulle nog kunna få ner det lite grann faktiskt, om jag tror. Alltså det var jättegulligt, en sån där flätad väska och så såg det ut som en ananas. Vi får se, jag ska gå och se om Fredrik börjar bli
klar vid barberaren. Fredrik har inte fått skägget fixat som ni ser, för att till alla surprise här inne så sitter en ryss. Vem tror ni? Alltså, jag har inget emot ryssar, tror inte. Alltså jag hade verkligen ingen uppfattning om ryssar innan så. Det är bara positivt liksom. Eller så, ja du fattar. Men alltså jag hade ingen uppfattning. Men alltså shit, han har alltså stått och skrikt på den här stackars barberaren liksom. Hur länge som helst. Och jag tror de har suttit där inne nästan en timme. Och de betalar motsvarande... 100 spänn. 100 spänn, ja. Ja. Och det bråkar de om. Och jag vet inte ens vad de bråkar om. Nej. Men, och sen bråkar de om kompisen skulle gå före Fredrik i kön. Och det var, vilken jävla diskussion. Men, de verkar jättetrevliga. Alltså, thai-människorna verkar jättetrevliga. Jättetrevliga. Ja, de verkar verkligen, ja men de verkar så här, du vet, pedagogiska och ja. Så. Men stackars mannen som sitter där inne, herregud. Jag vill ha ananasväskan. Fredrik. La ananasväskan. Det har gått typ 40 minuter sedan mitt förra klipp. Och då hade vi redan väntat väldigt länge. Nu känner vi bara att vi hade väntat så länge att vi inte ville vänta längre. Men alltså män i grupp är något otroligt. Alltså det är helt sjukt. Det kom liksom fler och bråkade. Du vet, jag vet inte så de bråkade om liksom. De diskuterade på så jävla konstiga grejer. Skitkonstigt. Nu i alla fall sitter Fredrik ner och ska få skägg och hår fixat. Fin i håret, vad fin du blev. Tack älskling. Nu står vi, eller går vi med varsin drink och gick in på en annan Market Street. Kolla hitåt. Ska se om vi hittar något roligt. Jag köpte inte ananasväskan. Jag blev lite så här dumsnål, den var jättefin. Men jag får se, jag kanske går tillbaka sen. Det kanske kommer fler här. Vi får se. Vi får se. Vi får se. Framme vid marketen. Och den här ser enorm ut. Nu ska vi gå på ananasväska safari. Är du redo? Första smittaren vinner. Okej. Okay. Fredrik kommer ju inte hitta för han är ju aspackad, men vi letar. Fredrik är så jävla packad, han har hetsat mig. Varje gång jag öppnar kameran, han bara, men säg något! Jag bara, men jag filmar ju hur det ser ut. Då? Ja, jag filmar ju hur det ser ut. För helvete. Nu är vi då, här ska vi gå in älskling. Jag vill hitta en pannkaka nu och något att dricka. Här är en cocktail bara älskling. Någonting att dricka. Men vi, helvete vad hetsig du är när du är packad lillvän. Ska pannkaka? Ja, men du är så jävla hetsig när han är full. Det är alltid samma sak. Så fort han har druckit lite för mycket, då bara margarita. Man bara, du är en filbunke Fredrik vanligtvis. Vi köpte för övrigt här inne på ståndet nu, jag visade inte det. En väska och en klänning med Rapunzel på till Olle. Det är min systerson och han älskar Rapunzel. Det köpte vi. Och sen köpte vi en sådana här thai-byxor typ till Fredrik som han vill ha hemma. Mm. Så det köpte vi också. Långa och korta. Långa och korta, ja. Stämmer. Mycket stämmer det. Fredrik har fått en, håll upp tack, öl trots att han är packad. Jag har fått en pannkaka. Trots här. Att du är full i magen. Ja, nej det är jag inte längre. Här är en Burger King. Om jag vänder mig lite till så är det både en Hooters och en, vad var det? Hard Rock Café, ja. I Patong då. Det här måste ju vara, det måste ju vara typ Party Streeten här borta eller? Ja, typ. Jag undrar nu hörni, jag gnällde om det här innan vi åkte till Thailand. Jag undrar om min autofokus börjar ge upp. Dags att köpa en ny vloggkamera till nästa resa hörni. Nu ska jag äta min pannkaka i alla fall. Alltså vi var inne på bargatan här i Patong i 2 minuter och bara... We are too old for this. Så vi köpte... Ja, men alla försökte... Kom hit. Oj, vilket stort hotell. Jag skulle inte bo här om jag så fan skulle dö heller. Jag skulle hellre stanna hemma. Du vet, livet här... Alltså vet du, jag blev så jävla gammal. Du vet, när jag var 19... Då kunde du inte ha släpat mig härifrån. Du kunde inte ha tvingat mig härifrån. Jag skulle ha varit där. Jag önskar att jag hade de här pengarna vi har att kunna resa för när jag var 19. Jag skulle fan kaosa. Ja. Men det blir inget med det för oss nu. Det är vi alldeles för gamla för. Ja. Trots att Fredrik kan visa sin excellenta fulla stil. Ja. Så far. Nu ska vi försöka hitta en tuk-tuk och åka hem.
med varsin öl. Kall var den också. Okej, jag springer här nu. Vi köpte en tuk-tuk från alltså förra stället vi var på till första. Jag har köpt min ananasväska. Oh my goodness, den är så fin. Och Fredrik sitter kvar i tuk-tuken. Jag bara, 2 minutes. Han bara, absolut. Så nu är jag på väg till Fredrik. Alltså den är så fin. Jag ska visa den mer sen. Jag är så nöjd. Nu sitter vi i tuk-tuken. Kolla min ananasväska. Det är alltså ett handtag. Man kan hålla i den bara som den är. Eller lägga den emot. Och sen öppnar man den så här. Kolla. Så min ananas. It's lovely. I love it so much. Hur packad älskling? Fredrik 36 borde nog vara hemma på semester i Kalmar från och med nu tror jag. Det blir inga för sig, inga fler semestrar nu eftersom vi har köpt hus. Men Fredrik borde inte åka på mer semester. Du, innanför dörren på jävla tuk-tuken. Ska döda dig, lägg av. Nu tar du hand om dig själv Fredrik, du är 36 år gammal. Hur länge har du varit full? Sen vi åkte hemifrån. Sen vi åkte hemifrån. Kan meddela att Maggisen inte är ett dugg full faktiskt, trots att hon har druckit dubbla mot Fredrik. Fredrik har druckit öl hela kvällen och jag har druckit sprit. Och jag känner mig inte ett dugg påverkad av Fredrik, eller jo alltså. Nej, det gör jag typ inte. Och Fredrik däremot är aspackad. Ser ni vilka pimpade tuk-tuks det är, eller? So many lights. Nu ska jag ta hand om barnet Fredrik. Som Fredrik blir som Olle, 4 år, min systerson, varje gång han är packad. Och det är nu har han gått och kissat där, det är säkert, ni hör säkert det. Det går säkert bra. Men, jag vill bara visa den, kolla bara, är det inte det gulligaste ni har sett? Alltså förstår ni, jag härjade om den här hela kvällen. Det var det första jag såg när vi kom till Patong. Det är alltså både ett sånt här handtag som man kan hålla den i, men också ett långt som man kan ha den runt sig. Nej men alltså, det är det gulligaste jag äger. Och hela min Thailandsresa var värd bara den här ananasen. Nu ska jag klara mig så fucking mycket kläder, allihopa faktiskt. Och bada lite. Fast vi egentligen inte får på swimmappen, men vi har gjort det varje kväll, så det skiter jag i innan vi går och lägger oss. Så tack för att ni tittade idag. Vi fortsätter vloggen imorgon med lite färska. Jag gissar att Fredrik kommer vara bakfull och jag är lika pigg som vanligt. God morgon allsammans. Fredrik håller på att leta efter sin telefon. Sidan facket givetvis. Det är där du alltid lägger den lille vän. Han hittar inte sin telefon men nu har han hittat sin telefon. Jag stängt dörren. Men okej, det gick bra ändå. Jag är inte sur på Fredrik, jag insåg själv att jag lät sur. I'm sorry. Jag är trött. Vi vaknade, housekeeping knackade på nu vid klockan 10. Det var värst. Det var väldigt tidigt. Jo men alltså, det är väl ingen fara, men de brukar inte städa hos oss förrän typ 15. 14. Nej, det var det, menar du, det är tidigt. Ja, men jag menar det. Nu kommer vi gå ut i solen och jag kommer bli helt exponerad. Oh my goodness. Solglasögonen kanske skulle ha fått med idag. Ja. Vi gick ju då och la oss ganska sent igår, som ni såg kanske. Jag vet inte riktigt vart jag avslutade vloggen igår. Kommer inte ihåg. Vi hade en jättetrevlig kväll, men som ni förstår så är vi ju inte direkt bakfull, eller jag känner mig inte så bakfull. Nej. Men jag är lite trött, lite sliten. Så, det är spåret dess, nu ska vi i alla fall gå och äta frukost. Vet inte riktigt vad vi ska göra idag. Vi hade ju hoppats på en cooking class, men så kommer det inte bli. Så vi får se vad annat vi ska göra. Någonting ska vi ju göra i alla fall. Yes. Om inte annat ska vi väl båda. Ja. Ja, var det gott med frukost? Ja, men det var det. Det var gott. Vad bra. Jag fick fråga efter pannkakor, men nej, våfflor, men jag fick det. Det var gott, nu är jag mätt. Kan vi gå och bada nu? Det gör vi. Låt oss. Bikinin på, solskyddet på, isten i handen. Jag satt här och scrollade lite i sängen efter frukost och sen insåg jag, du kan för fan scrolla i poolen, du åker hem imorgon. Så, that's what I'm doing. Jag ska bara sätta mig här ute då. Nu går vi från hotellrummet, vi ska bara gå ner på main roaden och äta lite lunch i vanlig ordning. I want something spicy. Ja. Something burning vill jag ha. Fick du, ja. Åh jävlar. Inget så
Spicy tack. Vanlig spicy vill jag ha. Vanlig spicy. Jo, äta mat. Ja, vi går här för fullt på lilla main roaden. Vi ska ta oss bara till den här lilla food marketen som vi har ätit på cirka 1000 gånger. Men det är så gott, det finns ju så mycket olika och sådär. Så det ska vi göra. Vi sa precis det, vi hade först tänkt att vi kanske skulle gå ner till stranden. Och jag vet att många kommer säkert säga det, varför åker vi inte ner till stranden? Alltså jag hatar sand alltså. Det tror jag Fredrik också gör. Vi är, älskar att bada och så, men hatar strand. Det, vi var liksom på boat tour för 2 dagar sedan. Och det är fortfarande sand överallt. Och det gör mig ledsen. Men hur som helst så ska vi inte göra det, utan vi går hit nu då till foodcourten lite. Och sen sa Fredrik att vi kanske skulle titta om vi kunde hitta någon lite roligare restaurang till ikväll. Yes. Det blir säkert jättebra. Fredrik äter skaldjur i vanlig ordning. Äter du hela ranson på skaldjur när vi är utomlands, Fredrik? Alltså hela årets ranson? Ja. Var det gott? Okej. Okay. Var det okej? Okay? Inte mer än okej då? Nej. Okej. Okay. Jag äter kyckling. Vi har också beställt papayasallader som inte har kommit än. Jag fattar inte hur de alltid tar längst tid. Är de inte färdiga liksom? Spelar ingen roll. Mitt var gott i alla fall. Vi är trötta. Vi stannade vid supermarketen bara. Köpte lite snacks. Vi ska gå tillbaka till hotellet nu. Jag är jättemätt. Är du det? Jag är lite mätt är jag. Jag är jättemätt. Alltså vi är trötta då. Så jag vet inte om det är jag som är mest trött kanske. Och det borde ju vara du. Efter gårdagens bravader. Det är jobbigt att vara mamma till dig, Fredrik. Det är därför jag är så trött. Hur som helst skiträtt. Alltså vi ska bara gå tillbaka och bada nu. Eller? Ja. Bada nu. Lite Netflix. Fredrik bada. Ja, skönt. Fredrik har bokat en restaurang till ikväll som heter The Boathouse. Heter det så? Ja. Och den var topp 1 på TripAdvisor i hela det här området. Ja. Hur stort det området är, om det är bara är Katta Beach eller om det är Caron inrättat och så med. Jag vet inte, men hur som helst. Ja, den har fått jättefina betyg så att förhoppningsvis blir det bra. Superfint betyg, så det ska vi göra ikväll, men nu ska vi bara hem och bada till dess. Skönt! Yes! Hej och välkommen till Maggisens och Fredriksens hotellrum. Alltså det här har varit kanske den lugnaste dagen hittills. Vi gick ner på stan och vi lunch ju, käkade, sen har vi legat i poolen sen dess. Alltså jag gick inte dess, jag har varit på toa en gång liksom. Det är allt. Nej, jag har inte ens det, vi pratade om det innan. Vi har bara varit här, nu är klockan efter klockan 6 gott och väl. Vi ska göra oss lite i ordning nu och käka middag. Vi bokade ju då hotell, tänkte säga, det gjorde vi inte, vi bokade restaurang. Klockan 20. Så vi ska snart. Jag ska gå igenom mig klar nu. Jag har börjat flagna lite här, ser ni. Där jag brände mig för några dagar sedan. Så i alla fall. Och vi ska göra oss i ordning. Annars har det varit väldigt lugnt. Imorgon ska vi åka hem. Det känns ganska bra. Nu ska jag göra mig klar. Kanske klipp på mig lite. Lämnat hotellet har vi gjort. Och yes. Vi har gått en stund då. Nu är vi typ nere vid stranden som vi visade i en annan vlogg. Och restaurangen ligger här borta. Typ nere på beachen precis, eller? Yes. Ja, vi tror det i alla fall. Vi tror det. Enligt kartan så är det så. Enligt kartan. Och den följer vi ju. Så, ja. Nu har vi satt oss ner här. Vi har fått menyer i iPad-format. Och ni ser väl ingenting här. Men stranden är alltså här och vattnet. Och det blåser fantastiskt skönt. Åh, det är så fint här. Oh, wow. Vilken lyx du valde, älskling. Vi har fått lite bröd och smör till bordet i alla fall. Vi har beställt mat nu också. Det ska bli spännande att se om det är gott, men det tror jag. Vi dricker varsitt flaska bubbel, tänkte jag säga. Det gör vi inte. Varsitt glas Prosecco. Det var väldigt gott. Vi har inte druckit så mycket sånt liksom. Det blev en bäst drinkar och öl ju. Ja. Det var jättegott med en Prosecco. Fredriks minimagi ska äta allt det här. Vad har du beställt där, Fredrik? Goat cheese and beetroot sallad. Och jag beställde till alla stora förvåning som tam med jätteräkor. Eller det är ju inte jätteräkor här. Det här är bara räkor. Ja. Eller? Ja. För så här ser ju alla räkor ut här. Ja. Och jävla vad god. Jag bad om spicy och hon såg lite orolig ut, så nu är jag lite orolig. Men låt oss äta. Okej, nu ska jag smaka den här papayasalladen. Den var så jävligt tajt. Och jävlar vad god. Det här är den bästa papayasalladen vi har ätit hittills.
Eller jag här. Det går undan här. Eller hur? Nu har vi fått nästa och rätt. Åh, kyckling på min tallrik. Hur händer det? Och Fredrik har beställt. Vad har du beställt? Lamm. Lamm. Vi skulle beställa en drink, men det kom mat istället. Ja. Som det kan gå. Jag har mina fina öringar på mig. De är inte jättefina. Thank you. Nu kommer en hel steamrised variant också. Det är så gott. Nu har vi ätit färdigt. Vi ska gå hitåt. Fredrik tror att han vet. Jag bara skojar. Jag vet bara, men jag har en tanke, älskling. Jag ska berätta den för dig snart. Maten var jättegod. De hade bara väldigt mycket att göra. Alltså maten och så kom fort. De hade bara så jävla mycket att göra. Så vi fick typ ingen dricka och så. De hade liksom inte tid med det. Nej. Och det var lite synd. Nu var vi glada. Vi var inte ute för att supa idag direkt. Nu ska vi gå till den tuk-tuk-stationen där. Ser du, älskling? Ser du att det är en där? Det visste jag. Ja. Och vi ska gå in på den drugstoren som är... Nej, vad heter det så? Kmarten. Vad heter det? Vi som heter affären. Ja! Affären. Affären. Och köpa en dricka som vi kan ha när vi går hem till hotellrummet och tittar på en film. Ja! Vi sa det, vi vill inte vara bakfulla imorgon när vi ska resa. Även om resan är imorgon kväll så vill jag i alla fall inte det. Så nu ska vi... Supa! Nu ska vi gå till affären. Nu går jag ut lite här, vi är tillbaka på hotellet. Vi skulle ta en tuk-tuk, men vi hamnade i en vanlig bil. Men vi kom hit och vi betalade som att det var en tuk-tuk. Okej, scratch that. Jag undrar om jag råkade komma åt någon inställning. Nu startade jag om kameran. Hoppas att det inte var i för många klipp i så fall. Men nu så är jag ute här. Jag ska hoppa i poolen bara och blöta mig. Fredrik vill inte bada, så jag ska hoppa i själv bara en sekund. Blötlägga mig lite innan vi ska titta på en film och lägga oss. Se fram emot att åka hem imorgon. Alltså jag måste säga att jag gör det. Även om jag tänker att jag inte får träffa Harley på 2 dagar. Så ser jag ändå fram emot det. God morgon. Och välkomna till den sista dagen i Thailand. Bra gäspat. Jag har inte stigit upp än. Men... idag börjar alltså den sista dagen i Thailand. Om 7 timmar typ så åker vi transfer härifrån. Och vi ska, jag vet inte vad vi ska. Vi ska kanske, jag vet inte vad vi ska. Vi ska packa. Det här hotellrummet ser ut som en bombnedslag. Vi ska packa. Vi ska gå äta frukost nu först. Packa. För vi lämnade in tvättområden, den har vi inte varit och hämtat. Så den ska Fredrik åka, eller gå ner, det är ju precis nere för backen. Gå och hämta efter frukost. Och... sen då, vad ska jag göra sen då? Ja... efter vi packat... bada? Ja, bada. Sen ska vi gå och äta lunch någonstans på stan. Ta en massage kanske. Ah, ja, det pratar vi om, det hade jag glömt. Skönt. Bara njuta lite grann sista dagen. Det väger jag göra. Jag vill inte min hund nu. Nu är slut njutet. Nu har jag njutit färdigt. Nu ska jag hem. Score. I frukosten nu så fanns det både nygräddade våfflor och guavajuicen som inte har funnits på några dagar. I alla fall inte, för jag kommer ganska sent till frukosten de flesta dagarna. Idag är vi ganska god tid. Så idag fanns båda. Nu ska jag fortfarande hämta sin mat. Jag ska börja äta mina våfflor innan de blir kalla. För de är som sagt nygjorda, då är de ju som bäst. Nu, Fredrik tillbaka. Alltså kolla bara här. Ja, du får visa. Det är för tungt. Säger jag som håller där. Kolla där, så kommer kläderna alltså från tvätteriet. Ja. Vi hade 5 kilo den här gången. Det är 5 kilo. Där jag får 5 kilo. Jag vet inte om det var det, ärligt talat. Det ser ut som det är riktigt skitsamma. Och det betalar vi 250 baht för. Ja. That's crazy. Nu ska vi packa ihop vår skit. Eller hur, älskling? Ja. Om typ 1,5 timmar så måste vi checka ut ändå. Ja. Så nu fokus på det, och när vi är klara så kan vi gå bada lite eller så. Yes, let's go, let's go, let's go. Säg hej då till rummet, Fredrik. Hej då rummet. Åh nej, det är en kant här med väskan. Åh nej, här är en jättelång kant. Okej, jag kan inte vlogga längre bort. Men, nu checkar vi ut, eller nu så stänger vi hotellrummet. Och häng in den här, bra tänkt Fredrik. Och ska gå och checka ut.
Sen ska vi ge oss ner lite på stan tänkte vi. Och se vad det blir utav det. Nu sitter vi på lilla buggy-tjänsten ner till main roaden. Vi har checkat ut, lämnat från väskorna. Våran bil på hotellet blev 20 000. Och då vi ätit, som ni vet i vloggarna, ätit väldigt mycket mat och druckit väldigt mycket drinkar framförallt. Och drinkarna är ju väldigt mycket dyrare än här uppe än nere på liksom Bayroaden. Så vi tyckte det var rimligt. Det blev typ efter vår deposition, för vi hade ju lämnat lite pengar när man kom och så, så blev det typ 5 000 kronor. Och det tyckte det var typ, ja det var bra tyckte vi. Eller det liksom kändes fullkomligt normalt. Så ja, that's nice. Tror du skulle bli med? Tror du skulle bli med? Ja, jag tror du skulle bli med. Ja. Nej, jag tyckte det var bra. Jag hade inte gissat så mycket, men jag tyckte i alla fall att det var rimligt. Nu ska vi äta och ta massage. Ja. Vilken ordning? Massage först? Äta först? Klockan är inte så mycket, så kanske massage först. Mm. Alltså det där var nog den bästa massagen vi har fått faktiskt. Ja. Fy fan vad bra det var. Den var från samma ställe, jag kanske skulle ha filmat där borta, men... Ja, det var första gången. Ja, där vi var, eller jag har ju fått massage på annat ställe. Vi ska inte in här och äta eller? På Walking Marketen? Nej. Vi ska äta nu lite. Men det jag tog fram kameran för, massagen var fantastisk. Där stod en grab and go chaufför, alltså typ då Uber Eats. De hade alltså grab and go at weed. Han gick in och hämtade weed i på någon sån här lite större. Man lever verkligen i en annan värld här, ja. Nu har faktiskt maten kommit. Yes. Fredrik valde en seafood platter. Jag valde no surprise chicken. Jag har en watermelon grej. En Fredrik har en öl. Sounds nice. Jag väntar också på papayasalladen för fullt. Mm. Här är det då vid main roaden om man säger. Så finns det en liten telefon. Vill du sitta ner? Jag kan sitta ner. Ja. Finns det en liten telefon som man ber dem att köra ner golfbilen? Jag sa att vi aldrig behövt göra det, men Fredrik har haft göra det någon gång när han var själv. Men då har vi gått istället. När vi har velat det. Så långt är det ju inte. Men nu är jag jättevarm och trött. Och så har du foppisar. Smart val, men jag pallade inte att ta på mig mina gåskor som jag ska på mig sen. Jag vet inte att de skulle bli varma. Innan vi ska till flygplatsen. Nu ska vi gå in på hotellområdet igen och bada tills det är dags att åka. Eller hur? Ja. Åh, vad snyggt jag har glasögon. Nu har jag varit och bytit om. Nu ska jag hoppa i badet lite. Jag är så svettig nu. Jag ska smörja om mig också, solskyddet. Men jag måste få bort den här krämen som de använder för att massera först. Så, hoppa i badet. Erik tog ett exekutivt beslut att beställa en pizza. Alltså vi äter ju inte förrän väldigt sent ikväll på flygplatsen, så det blir nog bra. Om typ en timme kommer våran transfer. Så nu ska vi äta den här, sen ska jag nog bada lite till innan jag går duscha. Låt oss äta. Nu sitter vi i transfern på väg till flygplatsen. Jag tänker att de får följa med till flygplatsen också, titta. Sen är det färdigvlogget. Ja. För all framtid tänkte jag säga, men det är det inte. Utan det kommer komma med vlogga snart, för vi ska ju flytta till hus när vi kommer hem. Flyget är ju samma som vi flög hit, så det är ingenting att säga. Men de hann inte se så mycket på flygplatsen när vi kom. Nej. Jag filmade nog kanske inte ett skit. Ja. Det är bra, nu sitter vi i alla fall i transfern. Vi badade och duschade, bytte om lite. Jag drog bara på mig en klänning, jag ska ta på mig leggings och kofta och så sen. Men jag väntar med det tills vi kommer in i flygplatsen. När vi åkte hit så hade vi en sån här liten minibuss. Och det behöver man ju inte när vi bara är 2 pers. Men nu är det alltså typ som en truck eller vad man ska säga. Men den är fräsch och så. Jag kan dock säga att hans taxilägg matchar ju inte honom alls. Det är inte bra. Hade det inte stått Tubi på bilen så hade jag kanske varit lite orolig. Eller kanske är lite ändå. That's fine. Ja. Hoppas att de dödar Fredrik först. Låt mig vara. Det gör de. Åh gud, nej, det är bättre om de dödar mig först. Det är stor chans att du orkar springa härifrån. Nu är vi framme på flygplatsen. Vi behöver inte ens dra våran väska själv. Vi löser någon annan åt oss. Vi är ju då inne i loungen, vilket är det bästa av allting som har med den här priority-grejen som vi köpte till då för typ 1000 spänn.
Men den är här uppe. Jag hann inte, eller jag orkar inte visa det uppe. Men nu ska jag gå på jakt bara. Gud, jag har något fått att öga. Nu ska jag gå på jakt efter nya såna här näckkuddar. De vi köpte till den här resan var ju skitdåliga. Och gud vad mycket roligare märken det fanns här. Height Miracles. Ja, jag kanske går lite här sen, men det kanske man kan göra lite närmare. Det är så mycket kul. Ja, jag ska titta här inne definitivt. Men nu ska jag i alla fall försöka hitta såna näckkuddar först. Det är mål nummer ett. Okej, det var faktiskt jättemycket att titta på här. Men jag hittade såna här nackkuddar så vi kanske förhoppningsvis kan sova. Här finns det också en ganska stor skönhetsavdelning för er som är intresserade. Nu börjar jag ärligt talat bli för trött för att vlogga. Jag börjar bli skittrött faktiskt. Men jag ska gå några varv här. Vi har landat på Arlanda. Exciting. Det är kallt här. Det är kallt. Det är inte med. Jag tror inte att jag vloggade någonting i flygplanet. Men alltså det är så svårt. Du vet, folk vill inte bli filmade och synas och sånt hörni. När man liksom har varit på en 2 veckors semester och flyger mitt i natten. Alltså ingen som vill det. Så jag försöker låta bli så gott jag kan. Säga och visa andra människor. Men jag försöker så gott jag kan. Nu ska vi försöka få bagaget fort. Och sen hitta bilen. Fredrik har i alla fall sovit stora delar av resan. Och det är båda ju väldigt gott. För det betyder ju att Fredrik kan köra direkt. Och vi behöver inte sova på hotell typ halva dagen innan Fredrik kan köra. Vi hoppas i alla fall det. Men han ska få skaka av sig sömnen så får vi se. Can I have a push? Fredrik fick tag i allt vårt bagage på 2 minuter typ. Väldigt smidigt. Nu sticker vi till bilen och åker hem till våran hund. Vi sitter i bilen. Klockan är 10, vi har 45 minuter kvar hem typ. Och jag är så trött. Jag har sovit, så jag borde inte vara trött, men jag är trött. Är du trött? Nej. Inte så farligt än. Det är inte farligt, det kommer när vi kommer hem. Det tror jag det. Nyckeln är ju dock att du håller vid liv idag. Ja, det får vi säga det. Fredrik åker och jobbar imorgon, så du borde ju försöka verkligen. Men jag tänker avsluta min vloggvecka, eller våran vloggvecka från Thailand här och nu. Tack för att ni har hängt med den här veckan. Hoppas att ni tyckte att vloggarna är kul. Lämna jättegärna en kommentar om ni har gillat det här på samtliga utav vloggarna. Tryck tumme upp och så. Så att jag vet att ni tycker om det, så är det stor chans att ni får följa med någon gång i framtiden. Har du något att tillägga? Nej, ingenting att tillägga. Nej, vad bra. Hejdå då hörni. Hejdå.